De som var med då kallar tiden La Belle Époque, den ljuva tiden. Fredagkväll i Sverigekanalen bjuder en hel timme skön nostalgi. Så här ser resten av fredagskvällen ut i tvåan. Regionala nyheter och Rapport närmast. Och så kommer Molly Dodd farande klockan 20. Och efter anslagstavlan kommer alltså programmet Vi såg några glimtar ur nyss. En tid att minnas om La Belle Époque 20:30. Och så ryser vi med Hitchcock en stund 21:30 och ett guldkorn innehållandes ett recept kommer 21:50 och sist ikväll klockan 22 fräcka fredag som också utlovar ett och annat recept.